Oj, vad tjusigt. Det är lite för tungt. Du måste nog hälla i någonting också. Det var fint. Pappa. Nu är det morgon och vad ska vi göra idag? Idag så ska vi äta lite frukost först. Och imorgon ska vi åka hem. Och idag ska vi åka buss. Och sen åker vi båt till ett annat ställe. Och så... Det blir spännande. Så vi träffa Janne och Svante som vi gjorde igår. Det blir kul. Här fick man en varm öl. Lite varm öl? Men kolla, det är inte ens imma på. Kolla din. Min imma på. Kolla. Ja, men känn på den. Nej, jag tror det. Och visar vi inte att det var kallt i kylen så jag, man var sugen på kallt. Jag tog lite apelsin. Så går man till restaurangen. Ja. Ska ha en kall öl. Och så får du en ljummen. Men frågan, då kan du ta ett is i glas. Mamma. Du kan inte dricka öl med is. Jo. Mamma. Jo, det blir kallt. Titta, nu stoppar jag i det. Titta min. Shit. Titta. Ja, gud vad gott det ser ut. Det fick jag en droppa. Wow. Så nu har vi fått in en kall öl istället. Mycket bättre. Det är lite smashburgare. Och vet ni? Titta vad jag fick. Vet du vad den heter? Jessis. Jessi älskar den. Okej. Så han har gjort den till mig. Hittar du en skatt? Ja, titta! Det är någonting där. Oj. Jag vet inte, det är bara steg kanske? Nej. Hur går det? Får någon eld?
bara prova. Run! Blev du varm när du cyklade? Ja. Shit. Det var varmt och så gick det sparkcykel. Nu är det bara den sista biten och titta där uppe i himlen. Där finns det regnbåget. Coolt. Med gul i mitten. Men det blev inte så mycket regn då. Det kommer några droppar sen slutade det. Ja. Snart är vi campingen igen. Sparkcykel. Ja! Bra! Det är pappas tur då. Pappas tur. Du får göra någonting. Paddel. Paddel. Nej, fiska. Fiska. Hej Jessie, ska du sova med mig i natt? Ja. Vem ligger jämte? Jo, inte hon. Jaha, är det sista natten nu? Mm, ska vi åka hem? Mm. Jo. Var det du som rapte? Ja. Det var pappa, inte mamma. Ja. Vad var roligast på den här semestern då? När vi skulle vara med Svante och Hjelma. Var det roligast? Det var trevligt. Just det, jag glömde säga en sak. Vadå? Godnatt alla där hemma. Och godnatt alla vuxna. Mm. Okej, sov så gott. Och vakna tott. Och vakna vått. Nej, tott. Ja, det blir bra. Då ses, då är det sista frukosten imorgon då. Hej då! Har du precis vaknat? Va? Har du precis vaknat? Ja. Nu dags för lite frukost. Det är sista frukosten som vi äter här ju. På den här campingen. Sen ska vi åka hem. Mm. Det ska vi göra. Vad tycker du om campingen då? Har den varit bra? Hör du att det regnade och åskade i natt? Ja. Hörde du? Vad tyckte du om campingen, Anton? Jo, det har varit bra. Vad var han? Men campingen var ju bra. Mm. Ja, då ska vi käka då.